Jag ska lösa den här ekvationen och då är det lämpligt att använda substitutionsmetoden eftersom jag är lika med här på båda sidor. Så Jag sätter då vänstersidan x-10 här i ekvation 1. Lika med högersidan här som är 2-4x. minus 4x. Ser vilken sida som har det största x-värdet och 1 är större än minus 4. Så jag får lägga till 4x här på båda sidor. Och det jag får här då blir 5 stycken x subtraherat med 10 är lika med 2. Jag får addera 10 här. Så får jag att 5 stycken x är lika med 12. Jag dividerar med 5 på båda sidor så får jag att x är lika med 12 genom 5. Som är 2,4. Så. Och sen så löser jag vad y är genom att sätta in värdet 2,4 i antingen första eller andra ekvationen. Så om vi tar i den första så får vi att y är lika med 2,4 minus 10. 2,4 minus 10, vad är det? Jo y-värdet är lika med minus 7,6. Så svar här x är lika med 2,4. y är lika med minus 7,6. Så.